Välkommen till Medeltida musik med Nomemus, Nordisk medeltida musik, som är en festival som jag, Lars Jonsson, producerar och är konstnärlig ledare för. Den äger rum i Söderköping varje år. Men nu ska vi gå in och lyssna lite och prata lite om den medeltida musiken och dess instrument och annat. Så att, häng med in i min studio här ute på landet. Välkommen! Vi har rasslat och skramlat och spelat på slagverk i väldigt länge. Tusentals år tillbaka i tiden. Men det finns inte spår eller fysiska spår kvar av detta. Men vi kan ändå anta och ta för givet att det har varit så. En gammal modell av en trumma kan se ut så här. Med trä från en trästock till skuret och ett skinn från en get eller ett får. Eller ja, vilket djur som helst nästan, kan bli ett trumskinn. Så. Den här trumman kommer från folktradition i Latinamerika. Men liknande modeller har man hittat på många ställen runt om i världen. Vad vet vi då mer? Ja, man började göra trummor under medeltiden då, som byggde på trä och skinn. Här har vi skinnet tillböjt för att passa på en rund träkonstruktion. Så. Och här har vi en liten tabor eller tamburin. Det fanns olika namn på de medeltida trummorna. Och det här är en vanlig modell. Och den spelar man då med en hand eller med en pinne eller stock på det här sättet. Och då rasslar det lite beroende på lite hur jag lutar den här. Och det gör det för att det sitter ett snöre här över. Där har vi oväsendet. Man vill att det skulle låta mycket och föra oväsen. Och då spänner man snöret så här och då blir det en snare, som man säger på engelska. En snare drum. Virveltrumma, säger vi ju senare i tid. Det här att man spelar med en hand är också specifikt då. Man gjorde alltså inte några virvlar med trumpinnarna. Utan man slog, kunde begränsa det sig vad det går att göra med en hand. Liknande då på den här stora tabor, medeltida modellen. Tunt, smidigt trä i den här. Skinn spänt runt kanten så här. Med snören som håller fast. Så har vi skinnspännen som bestämmer spänningen. Hur hårt spänd, hur hög ton det ska vara. Här är det mycket ljud. Och det här kunde vara musik till strid. Trummor användes ofta i krigssammanhang för att skrämma slag på fienden. Men också för att mana till stordåd förstås, bland de egna soldaterna. Ni hör skramlet från snöret här. Så. Spela med en hand gjorde att man ibland också kunde göra något med den andra handen om man var skicklig. Så att det fanns en speltradition som kallas för pipe and tabor. Pipa, flöjt och trumma. En i respektive hand. Och det kan vi ju höra ett exempel på nu. Så att här har vi då de medeltida rekonstruerade trummorna kan vi säga, som vi har återskapat efter bilder, förebilder och manuskript. Men sen användes det även trummor
från den orientaliska asiatiska traditionen, Främre Orienten, arabländerna, Nordafrika. Det var mycket kontakter däremellan med Europa. Genom handel, genom korstågen förstås och mycket annat. Stor del av Spanien var ju för övrigt arabiskt under ända fram till 1400-talet. Och i de länderna så finns en levande tradition av slagverk och trummor som går tusentals år tillbaka. Åtminstone vad gäller den här ramtrumman då, som man kallar den. En tunn träram spänd med ett skinn så här. Finns i olika storlekar. Här har vi en som är från Kurdistan, Iran. Och den har också fina små rassel här som ger lite oväsen ifrån sig. Det här är en klassisk vanlig modell som kallas för DAF eller DEF, som är väldigt populär i många av de här länderna i Mellersta Östern. Små varianter finns också, som den här från Indien, som är från Kerala i sydvästra Indien. En liten ormskinsramtrumma. Också väldigt gammal i stilen, eller det har funnits väldigt länge. En variant på ramtrumman är ju den klassiska tamburinen, så som vi känner igen den. Kommer också från österifrån in mot Europa. Och här har vi då ramen, skinnet plus de här mässingsbläcken som skramlar. Och så den här varianten som kanske ni har sett i turkiska, arabiska sammanhang, den som man kallar för darbukan. Den välsvängda här då av keramik, tratten. Numera är de gjorda av plåt oftast, eller någon metall. Det här är en modell från Nordafrika som är enligt gammal tradition då med skinnet spänt här med snören runt kanten. Som alla trummor, känslig för fukt och temperatur, det ändrar sig hela tiden. Och här har vi då gamla bilder bevarade på arabiska instrument som blandas med europeiska instrument från 1200-talet till exempel. Manuskriptet från Cantigas de Santa Maria i Kastilien. Det finns en bild på en kvinna som spelar en darbuka så här. Annars har man den kanske vanligare så här.